Sill, det är både gott och enkelt att göra. Jag ska visa. När du gör din egna sill så kan du smaksätta den med just dina favoritsmaker. Det här är min favorit och det är vitlökssill. Jag blandar alla ingredienserna och sen ställer du in i kylskåpet. Det är bra att den får stå ett par dagar och dra. Sen håller den sig ett par veckor i kylskåpet, så låt det smaka.